Vi svenskar reser allt mer. Det görs mer än 7,4 miljoner resor inom EU årligen. Alltså stänger jag av så är inte internet går på. Jag brukar bara stänga av allt. Man är osäker på vad det kostar. Nej, jag har varit livet för att roma. 7 av 10 av de svenska mobilkunderna stänger av sin mobilsurf helt. Ett par år kanske. Inom Europa så ska det ju vara samma. Vi tycker i alla fall att du ska få resa och att din telefon ska få följa med alla dess funktioner och appar. Därför har vi som första och enda mobiloperatör lanserat ett fastprisabonnemang som gäller i hela EU. Comviq Fastpris EU, Europas första fastprisabonnemang.